15.02 i matte 1b, 14.02 i matte 1a. Ett heltal har inga decimaler, avrunda till heltal. Så har vi a. Har vi 9,8. Vår avrundningssiffra är 9. Och det är 8 där. Så länge från 5 till 9, då adderar vi 1, så blir det ungefär 10. B har vi 21,4. Och det är ungefär, avrundningstal är 1. Och den som är höger är 4, då blir det, behåller vi 21. C, 10,39. Det avrundningstal är, eller siffra är 0. Och det tre som är bredvid till höger, det är fortfarande 10. D, har vi 401,72. Och avrundningssiffra är 1. Och den till höger är 7, så har vi 402. Därför den är 7. 5 till 9 ska vara addera med 1. 401.